Hejsan och välkomna till chokladprovning med Anders, avsnitt 221. Jag har varit borta i 2 veckor. Förra veckan opererat en tand. Ursäkta, då kan man inte prova så mycket choklad med stort sår i käften. Förra måndagen hade jag lite annat för mig, så det blev inte av. Och så har vi flugor på besök i rummet. Och sen, ja, annandag påsk var igår, så det här är tisdag. Men vi kör ändå. Jag tänkte att jag skulle prova 2 estniska choklader. Kalle är tillverkaren från Estland. Det ena är Kalev Klassika. Vit choklad med... vad står det? Vit choklad med riskrisp och blåbär. Det står inte mycket kakao och halta inuti, men det står en massa andra saker i innehållsförteckningen. Och sen har vi... Kalev 70% kakao, säger de att det är. Så vi tar och provar de 2. Jag tror jag har provat en kalv förut. Om det var smultron eller körsbär. Eller hallonsmak, jag kommer inte ihåg. Jo, det var nog körsbär, tror jag. Det är något avsnitt för 100 avsnitt sedan. Innehållsförteckningen för den här är vit choklad med puffat ris och blåbär. Socker, kakaosmör, gräddpulver. Vasslepulver, puffat ris, 4%, och i det finns rismjöl, vetegluten, vetemalt, socker, salt och dextros. Blåbär, 2,5%. Mjölksocker, äppelpuré, fruktossirap. Rismjöl, geleringsmedel, pektin alltså. Vegetabiliskt fett. Surhetsreglerande medel, citronsyra, svartmögel, kemiskt behandlat antagligen. Emulgeringsmedel, lecitin, aromer, vanillin, salt. Och 35% mjölkinnehåll i vita choklad. Det står inte mycket kakao och smör där, för vit choklad är ju kakaosmör. Det står ju kakaosmör, men det står ingenting hur mycket. Det 70%iga tar vi sen. Vi tar och provar den här vita med blåbär och puffat ris. Vi tar den här typen med. Sån här Ica-fynd. 10 spänn för 100 gram. Vet ni det att en chokladkaka 100 gram kostade ungefär 3,50 1975. Och om inflationen skulle vara korrekt så skulle den här kosta 21 spänn idag. Men chokladkaka med 100 gram kostar fortfarande mellan 5 kronor och 12 kronor. För 100 gram. Sen har vi gjort större förpackningar. För nu är det 200 gram som är den vanliga förpackningen. Det fanns inte 1975. Så choklad har blivit oerhört mycket billigare med åren. Det är faktiskt så att den är nästan så att den är hälften så dyr som den var 1975. Hus har däremot blivit 830% dyrare. 1975 kostar en villa i Karlstad 300 000 kronor. Nu kostar den 2,5 miljoner i snitt. Det är 830% upp i pris. Choklad ska bli billigare, hus ska bli dyrare. Det är en konstig värld vi lever i. Det luktar kemiskt, så in i bomben luktar såna här aromämne, blåbär. Vi tittar på biten. Vit choklad. Ser ut som vit choklad. Så det är lite bärsben vit brun. Inte brun. Bärsben vit. Vit. Den smälter så fort jag tog den. Och den luktar, för det gör vi också när vi provar choklad. Det luktar. Det luktar en typ av blåbär, men inte, det luktar inte blåbär som jag plockar i skogen. Det här luktar blåbärsessens. En sån här ester man gjorde i kemin i 3:an i gymnasiet. Eller var det 2:an? 2:an i gymnasiet var det. Vi höll på med estrar. Johanna av misstag slickade på 10 koppar sulfat. Det är den här kemiska blåbärsdoften rätt upp och ner. Och fingrarna smälter det fettet rätt upp och ner det också. Vi tar och smakar på den. Det fanns ingen annan doft. Rispuffar har ju ingen smak, så de är bara där för konsistensen. Det ska vara lite knastrig om man äter godis. Den vita chokladen har en liten nätt bismak av vax och plast.
Sen kommer det lite torkad blåbär, parfymerad. Det är nästan så att det nästan smakar mer viol än blåbär faktiskt. Oerhört parfymerad doft. Okej, stänger jag den här på den skriken i rummet. Inte så hemskt söt. Inte så söt som jag trodde den skulle vara. Med allt det här olika fruktossirap och socker och mjölksocker och allt vad det var i den. Ja, den lilla blåbärsbiten så var ju den biten som jag fick den. Smakade faktiskt lite blåbärssylt på slutet. Jag vet inte om detta är bra råvaror. Det är inte organiskt odlat och det är inte kravmärkt och det är massa tillsatser. Och choklad är absolut inte, men det är godis. Godis kan vara gott. Jag vet inte om ni äter mycket godis i påsk. Jag har inte ätit så hemskt mycket. Men det här var faktiskt ingen höjdare tycker jag. Den får 1 av 10 i betyg. Den gav mig ingenting annat än en liten blåbärssylt smak på slutet. För övrigt kändes det mycket underligt. Och vi provar choklad på den här lilla poddsändningen. Ingenting annat. Så vi letar efter chokladsmaken. Då tar vi kalium 70%. Just det, jag skulle läsa ingredienserna. Mörk choklad 70%. Ingredienser: kakaomassa, socker, kakaopulver med reducerat fettinnehåll, kakaosmör, smörfett, lecitin och vanillin. Vad det smörfettet ska in där och göra, det vet jag faktiskt inte. Varför hade det inte räckt att ha de här sakerna de hade? Kanske till och med skippa lecitinet. Då hade det varit en bra innehållsförteckning utifrån råvarumässigt. Vi tar och tittar på den här. Nästan svartbrun, 70%. Väldigt mörk. Vi tar och luktar på den. Ja, den luktar mörk, torr choklad. Det känns däremot mycket kladdigare. Så varm med fingrarna är inte. Så att det ska börja smälta direkt. Konstigt. Det är liksom en glansig yta som smälter på en gång man håller i den. Så blir det lite mer grumlig choklad under. En torr doft. Torrt chokladpulver. Lite kaffe. Lite vaniljdoft också faktiskt. Om det luktar väldigt mycket bränt har jag lärt mig de senaste dagarna så kan det vara att man har torkat bönorna väldigt snabbt, maskinellt. Kanske till och med torkaggregat som har läckt dieselånger. Det låter inte bra. Men jag fortsätter att prova choklad. Vi tar och smakar på den här. Väldigt torr. Väldigt torr. Lätt beska. Nästan lite klibbig konsistensen. Och det är inte varmt. Det är 20 grader, 21 grader över rummet. Fortsätter att vara väldigt torr och klibbig i konsistensen. Känns lite sandig också. Alltså lite konig. Det är som... Du har fin kornigt sand i munnen istället för att smälta helt på tungan. Men det är kaffe, mocka, choklad, lite träbark, lite tobak. Det är inte en oäven smak utifrån 70% i choklad i sig så. Men jag tycker konsistensen är konstig. Och känslan på tungan är lite grov. Det kan vara att de inte har malt bönorna tillräckligt finkornigt. 14 my. Det är partikelstorleken som gäller. Ja. Väldigt torr i munnen blir man efteråt i alla fall.
mörk choklad, 70% i... Nej, jag ger den 3 av 10. Inte mer. Kanske, nej, 3 av 10. 3 av 10 blir det. Det var konsistensen hur den kändes som drar ner till 4. Eller från 4 till 3. 3 av 10. Kalev, vit choklad med rispuffar och blåbär. 1 poäng. Kalev 70%. 3. Man kan få 10. Men det är inte någon som har fått det. Några har fått 9. Många har fått 8 av 7. Så var vi klara för den här måndagen. Och sen så fortsätter vi nästa måndag med avsnitt 222.